Det enda sättet att veta är att konfrontera henne. Helst i verkligheten. Men nu så kommer det nämligen upp på en äldre man. Så vad ska man tro? Alltså är det den här äldre mannen? Är det tjejen som är 01? Det finns en stor chans att det här blir min längsta video, för att det finns så mycket att snacka om här. Jag hoppas att ni vill lyssna på allt jag har att säga, för att det är... Jag tror att det kan vara väldigt intressant att lyssna på. Jag hade tyckt det, om jag var ni i alla fall. Så att stanna kvar och kolla ifall du vill, så hoppar vi rakt in i den här videon. I förra videon så frågade jag er vad ni skulle vilja se mer av på kanalen. Och många svarade storytimes. Jag gillar att göra storytimes. Och det är en story som jag har tvekat så mycket på att göra. Jag har haft den här i 2 år. Det var 2 år sedan det här hände. Och ända sedan dess har jag tänkt att det här vore en bra storytime. Men det är känsligt. Det kommer vara jobbigt att snacka om. Jag vet inte om jag vill berätta det här för alla. Men nu har jag kommit till en punkt där jag är bara så här. Jag bryr mig inte ens längre. Det här känns inte jobbigt längre på samma sätt. Utan nu ser jag det mest som en kul story. Och därför kan jag berätta den för er. Jag vet inte ens vart jag ska börja, helt ärligt. Så här, någon gång 2015 så fick jag en följare på Twitter. Hon heter Cecilia. Och det var inget mer med det då liksom. Utan vi... Hon följde mig, hon svarade på mina tweets ibland. Favoritmarkerade mina tweets ibland. Det var det. Någon gång så svarade hon någonting och jag svarade tillbaka. Och efter det så började vi typ snacka. Jag började följa henne för att jag tyckte hon var rolig. Sen började vi DMa på Twitter, alltså såhär direktmeddelande. Vi började chatta, kan man väl säga. Och vi klickade ganska bra, och det kändes som att vi lärde känna varandra väldigt, väldigt snabbt. Det gick liksom från att hon brukade svara på mina tweets till att vi var typ väldigt, väldigt nära vänner på bara några dagar. För att vi skrev väldigt mycket och intensivt till varandra. Och när jag hade skrivit några dagar på Twitter så kände jag att men det känns ju som att vi känner varandra väldigt bra. Så jag frågade om jag kunde få hennes nummer. Och jag fick hennes nummer. Och vi fortsatte skriva på typ sms. Och vi fortsatte, vi kanske snackade telefon en gång då också, jag vet inte. Sen kom det första bråket. Och ni kommer fatta vad jag menar med det första bråket om en stund. För att hon startade väldigt mycket bråk av såna här små saker av en anledning. Ni kommer fatta det som sagt. Nej, det kom ett bråk som absolut, jag tror inte det handlade om någonting viktigt eller stort. Men det blev stort, skitstort, så pass stort att hon såg upp kontakt med mig helt och hållet i ett halvår. Tills i början av januari 2016, då hon hörde av sig till mig igen. Och bara helt från ingenstans hörde av sig och skrev: tjena, hej, är det bra? Någonting sånt i den stilen, ni vet. Som när man inte snackar med någon på ett tag, hör av sig igen. Jag var lite chockad för att hon hörde av sig, för att jag tänkte såhär, men vi kommer väl aldrig höra sig igen. Jag hade typ, alltså hur hemskt det än låter, jag hade typ glömt bort att jag snackade med henne. För att det var verkligen så snabbt avslut. Och sen så snackade vi inte längre. Vi började snacka igen, ännu mer och ännu mer intensivt. Och vi började snacka i telefon varje kväll. Varenda kväll. Och direkt när jag slutade skolan så ringde jag upp henne. Direkt när hon slutade skolan ringde hon upp mig. Vi snackade flera timmar om dagen, var det verkligen. Jag började väl få någon sorts känslor för henne. Och jag ska inte säga att jag var kär i henne, för det var jag inte. Men det var när, alltså hade jag träffat henne, hade jag blivit kär. Eller det kändes så i alla fall, det är svårt att säga nu liksom. Men det var så min tankar var då. Och det var liksom väldigt mycket känslor inblandade. Och vi snackade väldigt mycket om känslor och sånt. Och vi fick en relation som var väldigt konstig. Vi snackade om väldigt mycket saker som man inte bara snackar med vem som helst om. Och sen kom de här små bråken hela tiden. Hon bröt kontakten. Vi började snacka igen. Hon bröt kontakten och så vidare. Det fortsatte så hela tiden. Någon gång i månaden. Eller nej, inte ens det. En gång i veckan bröt hon kontakten med mig. Jag fattade inte. Hur ska jag göra med det här? Jag börjar nästan få känslor för den här människan. Och allting bara känns jättekonstigt. För att hon... Alltså det blir så komplicerat. Ska jag fortsätta ta tillbaka henne efter varje gång hon har brutit kontakten med mig? Eller ska jag bryta kontakten helt? Men jag kunde inte det. För det, jag hade någonting. Och det kändes liksom. Och så fort hon kom tillbaka så... Även fast jag visste att det var fel så tog jag tillbaka henne direkt utan att ens tveka. Och bara, skönt att du hörde av dig igen. Alltså det var verkligen så här, jag sa verkligen det. Jag bara, tack för att du skrev igen, jag har varit jätteledsen. Och jag gav henne den här uppmärksamheten som jag vet nu att jag skulle inte ha gett henne alls, såklart. En speciell händelse som jag kommer ihåg, det var, jag tror jag skulle på bokmässan i Göteborg. Jag skulle till Göteborg i alla fall, och hon bodde i Göteborg. Det gjorde hon, hon pratade väldigt mycket göteborgska. Och hon bodde i Göteborg, jag skulle till Göteborg. Kvällen innan så skrev jag det. Jag har kommit till Göteborg imorgon, vill du ses på en fika typ? Och då fick jag som svar:
nej, jag åker till Västerås imorgon. Och så frågade hon, när kommer du? Vad jag skulle gjort då, det var såklart att skriva, när åker du till Västerås? För att då hade jag kunnat så här anpassa när jag kommer till Göteborg utifrån när hon åker till Västerås. Men jag tänkte inte så långt, för att jag hade inga misstankar än. Av någon anledning så hade jag inte det. När kommer du hit? Och jag bara, jag kommer väl vid 10. Hon bara, jag åker vid 7 på morgonen. Typ så. Det var så mycket konstiga grejer. Redan i början av våran vänskap så frågade jag efter hennes Snapchat. Jag fick en Snapchat till henne, men hon accepterade aldrig mig förfrågan. Och jag kunde aldrig skicka en Snapchat till henne, för då stod det så här, väntande, väntar på att Cecilia ska acceptera din förfrågan. Typ så. Samma sak med Instagram. Hon hade inte Instagram. Det finns säkert folk som inte har Instagram i min ålder och som är 15-16 år. Men hon var verkligen en person som skulle ha Instagram om hon finns. Jag kände jag nu i efterhand. Då hade jag som sagt inga misstankar. Och jag tänkte bara att okej, hon kanske är så. Hon kanske bara inte vill ha Instagram. Hon kanske inte bara vill ha Snapchat. Det är väl okej. Så jag lät det vara. Och jag tänkte inte mer på det. Och istället så byggde jag ju tillit, väldigt mycket tillit till henne genom att bara snacka i telefon. För att vi lärde känna varandra så bra. Och det fanns liksom ingen anledning för mig, tyckte jag, att inte lita på henne. Någon kväll så kom jag ihåg när vi snackade i telefon så frågade jag, kan inte du skicka en selfie på dig? Alltså det var inget snuskigt, utan jag bara såhär, kan inte du skicka en selfie på dig? Jag skickade den på mig såhär på ett sms. För att hon hade aldrig skickat en selfie till mig. Jag tyckte det var lite konstigt. Jag började kanske få lite misstankar. Jag bara, men skicka en selfie. Hon bara, jag ska. Och så började hon snacka med någonting helt annat. Och sen så tog det 10 minuter. Jag bara, skulle du skicka en selfie? Eller hon bara kom på någon så här bortförklaring, typ så här, jag börjar få slut på batteri, jag måste stänga av, jag måste lägga på. Jag tror många av er kommer tycka så här, Manfred, du var så dum. Alltså du fattade ju ingenting. Det fanns så mycket varningssignaler. Och jag vet, jag ser ju alla dem nu i efterhand. Men jag var blind, jag var riktigt blind. Jag fattade ju inte. Alltså det var, hade ni någon gång varit i situationen hade ni förstått mig. För att det går inte att förstå riktigt. Dels tror jag att hon var väldigt bra på att manipulera. Hon var väldigt smart. Hon sa saker väldigt snabbt. Hon var snabbtänkt. Vi var väldigt öppna på typ så här Twitter. Vi skrev på Twitter typ grejer och att vi tyckte om varandra. Och vi la upp screenshots på våra 10 timmar långa telefonsamtal. Och alltså folk visste vem det här var. Mina följare visste vem det här var. Mina liksom hardcore följare kände ju igen namnet Cecilia. Många av er kommer säkert ihåg det nu också, ni som följde mig redan då. Sen så kom den där dagen när vi hade snackat i, ja men jag skulle gissa på ungefär ett halvår. Då kom en dag där en annan tjej som också kände Cecilia på Twitter och i telefon. Och ja men hyfsat bra liksom, de kände varandra fast de hade aldrig träffats. Hon DMade mig, eller vi DMade faktiskt ibland. För att varje gång Cecilia sa upp kontakten mellan mig och Cecilia, så hörde jag av mig till den här tjejen. Som vi måste ha ett namn på henne. Vi kan kalla henne för Maja kan hon få heta bara. Då hörde jag alltid av mig till Maja. För att jag visste att hon var ganska nära Cecilia också. Så då ville jag höra så här: har du hört? Är det någonting? Är det något fel? Mår hon inte bra? Alltså jag ville bara så här, kolla så att allting är okej med Cecilia. Även fast hon har sagt upp kontakten med mig. För att hon pratade fortfarande med Maja. Sen kom den där dagen. Då Maja skrev till mig på DM. Hon skrev så här: alltså mina kompisar har massa teorier om att hon inte finns, om du förstår vad jag menar. Att hon typ är en catfish, att det är någon osäker tjej som är hon. Eftersom ingen träffat henne, när du var i Göteborg var hon i Västerås. Och jag frågade om hon kunde träffas och det kunde hon inte. Vad ni behöver veta nu är att den här Maja bor i Västerås. Så att om Cecilia åkte till Västerås när jag var i Göteborg, och hon sa till mig att hon var i Västerås, men hon kunde inte träffa Maja. Någonting är konstigt, eller hur? Oklart vad jag själv tycker om det, men andra tycker att hon beter sig konstigt. Och det kanske är anledningen till att hon beter sig så. Jag får panik när Maja skriver det här. För att jag har märkt av lite så här varningssignaler. Men jag har aldrig riktigt kopplat det till att det kan vara så. Att hon inte är rätt person. Jag har bara så här: hon kanske utnyttjar mig. Det kanske är någonting som är fel. Men jag hade aldrig tänkt, hon kanske är en catfish. Catfish betyder alltså någon som låtsas vara en person på internet men som egentligen är en helt annan person. Jag svarar, herregud, har också tänkt på det. Det hade jag knappt, men ja. Men tror du verkligen att det skulle kunna vara så? Alltså, jag har ju aldrig fått följa henne på varken Instagram eller Snapchat. Får du det? Blir typ lite rädd nu, tänk om det är så. Tänk om jag typ blivit kär i någon som inte finns. Min panik handlar ju inte bara, tänk om det är en annan tjej än den på bilderna. Det går ju så mycket tankar in i mitt huvud. Det kanske är en kille, det kanske är en gammal gubbe typ. Alltså det är så här, det går så mycket tankar i mitt huvud här. Och jag blir så rädd. Och du vet, när man har delat med sig av så mycket till en person som jag hade gjort, och tanken slår mig att det här kanske inte är den personen jag tror att det är. Har frågat om Snapchat ett antal gånger, men hon har bara ignorerat. Det var hon bra på att göra, hon ignorerade mycket. En gång sökte jag på hennes nummer, och då kom en annan tjej upp
från Göteborg. Men det är borta nu och den tjejen som kom upp har ett nytt nummer. Jag frågar, vad har vi som tyder på att Cecilia faktiskt är Cecilia? Det enda Maja kan svara är att det finns olika bilder. Men det blir typ minus eftersom varje bild som finns på henne är i dålig kvalitet. Jag skriver, jag blir verkligen jätteosäker och typ rädd nu. Ingen får följa henne på Instagram eller vara vän med henne på Snapchat. Hon har aldrig träffat någon av oss. Alla bilder har dålig kvalitet. Maja frågar, får du vara vän med henne på Facebook? Jag svarar nej. Hon har inga vänner på det kontot jag har hittat. Och det är en bild som hon satte som profilbild för ett år sedan. Ja, jag har ju pratat med henne varje natt länge nu. Och det känns konstigt om jag inte märkt en sån sak som att hon inte finns. Men jag blir verkligen jätteosäker nu. Jag har ju planerat att jag ska bo hos henne en vecka i juni och hon har varit helt klar med att det är okej, inte alls rädd liksom. För att man tänker så här att om det inte är rätt person då borde hon vara lite rädd i alla fall. Det var hon inte, hon var så här, ah, kom och bo hos mig. Så jag blev så här, det var så konstigt. Men, precis som Maja skriver här, grejen är att jag tror att planerna kommer vara till sista sekund och då ställer hon in det, för så var det alltid. Jag hade ofta planer på att ses, hon kanske skulle komma till Karlstad vet du. Och vi hade planer på att, ah, men nu ska vi träffas, ja kul. Sista, alltså dagen, kvällen innan. Eller till och med timmar innan. Nej, tyvärr, jag kan inte. Dåliga bortförklaringar. Men hon finns och personligheten vi alla är vän med finns. Bara att det kan vara ett helt annat utseende för att hon som gör det antagligen är sjukt osäker på sig själv. Och hennes sätt att avsluta allt detta på är att bryta kontakten med alla och kanske börja med dig. Ja just det, för det var grejen. Det här började med att hon precis hade brutit kontakten med mig igen. Det var därför jag och Maja började skriva om det här nu. Och, men här skriver hon ju, men hon finns, personligheten vi alla är vän med finns. Det vet man ju inte. Det är ju helt... Det kan absolut vara så. Det kan vara så att personligheten, förhoppningsvis är det så. Men det kan också vara flera personer jag har skrivit med. Det kan också vara en gammal människa jag har skrivit med. Det kan också vara, det finns massa olika sätt det här kan vara. Det här kanske låter lite ytligt. Jag skriver så här: tänk om Cecilia som vi sett bilder på inte finns. Bara personligheten, det skulle krossa mig på riktigt. Fan, skrev jag. Och jag vill bara förklara mig för er som aldrig har varit med om det här. För att jag vet att det låter skitytligt. Men har man snackat med människor så länge, precis som jag sa, det är inte bara att, okej, hon ser annorlunda ut. Har någon ljugit om en sån sak i ett år, då vet man inte vad mer de har ljugit om. Och ni kommer få reda, det är mer som hon har ljugit om. Det är inte bara bilderna som hon har ljugit om heller. Så att, ja. Vi börjar snacka om hennes bror. För att vi tänker att vi kan söka upp hennes bror. För hon har nämnt för både mig och för Maja att hon har en bror. Så jag frågar, för att jag tänker googla på honom bara. Så jag frågar Maja, jag vet egentligen vad han heter, men jag frågar henne bara för att, jag vet inte varför, men jag vet vad han heter. Så jag frågar, vad heter han? Maja svarar, han heter typ Theodor. Va? Heter han inte Karl? Skriver jag. Så här sitter vi och chattar. Vi har typ kommit fram till att hon har i alla fall ljugit för oss. Någonting är fel. Vi har fått olika namn på hennes bror. För hon har bara en bror, det har hon nämnt för båda oss. Och vi har fått två helt olika namn. Jag skriver så här, jag ska prata med henne om 30 minuter. Vad frågar jag för att göra detta smidigt? Fråga typ, hur mår din bror? Sen säg att du glömt vad han heter. Sen kan du ju bara diskutera vidare på detta för att fråga om de har samma efternamn. Alltså det är ju inte så skumt eftersom hon inte vet att vi snackar om detta. Jag skriver, jag vet inte vart jag ska ta vägen just nu. Sen ringer jag upp henne. Jag ringer upp Cecilia och vi pratar. Jag nämner något om hennes bror. Jag frågar vad han heter. Hon säger Karl. Jag säger så här, jag snackade med Maja förut. Och hon sa att din bror heter Theodor. Cecilia får panik. Jag märker på henne att hon bara så här, hon börjar så här sluddra, andas, prata snabbt. Då svarar hon mig att hon vill att hennes barn ska heta Theodor. Det var hon snabb, hon var snabb att komma på den. Men jag hörde att hon blev nervös av att jag frågade. Hon sa, nej men alltså jag vill att mitt barn ska heta Theodor i framtiden. Men det är ingen sak man blandar ihop. Man blandar inte ihop vad någons bror heter och vad deras barn heter i framtiden. Här skriver jag med Maja medan jag snackar med Cecilia i telefon. Oh my god. Frågade precis varför vi inte får följa henne någonstans. Och hon börjar snacka om att hennes hörlurar inte funkar. Jag sa så här, kan du lägga till mig på Snapchat? Hon sa, kan vi snälla inte prata om det nu? Vänta, är det något elakt att fråga om man får lägga till någon på Snapchat? Hon blev så kränkt av den frågan. Här skriver jag fortfarande till Maja alltså. Jag började prata om att vi borde facetima nu. Hon tacklade det genom att säga upp allting igen och lägga på. Och sen söker jag upp hennes nummer. Och det kommer upp på, jag ska inte säga något namn, absolut inte. Och jag skriver direkt till den här Maja. Och hon säger, dör. Det där är pappan till den andra bruden jag hittade. Eller ja, de har samma efternamn och adress. För då har Maja sökt på det här numret för kanske ett halvår sedan. Och då har den stått på en tjej som är typ 01. Men nu så kommer det numret upp
på en äldre man. Så vad ska man tro? Alltså är det den här äldre mannen? Är det tjejen som är 01? Vi kollar på samma adress som den här mannen bor på. Och vi ser att det bor en tjej där. Jag ska inte säga hennes namn. Men vi kan kalla henne för Elsa. Det står att hon bor på samma adress som den här mannen. De har helt annat efternamn än Cecilia. De heter inte Cecilia, någon av dem. Maja skriver, det där är bruden jag snackade om. Som kom upp på det där numret förut. Oh. Manfred, punkt, punkt, punkt. Ja. Nästan allt tyder på att Cecilia inte är den vi tror att hon är. Det enda sättet att veta är att konfrontera henne. Helst i verkligheten. Hon är för smart för att man skulle kunna göra det på telefon. Hon kan bara lägga på direkt. Där var jag lite dum, för det är klart man kan göra det på telefon. Det viktiga är att hon vet om det, inte att hon svarar på det. Bara att hon vet att okej, vi vet att du inte är rätt person. Hon blockade mig precis från sin vanliga Twitter och låste den. Tror du hon fattar att vi fattar och vill skydda sig? Hon har inte blockat mig. Tror hon vet att du är på henne och att du börjat fatta kanske? Sen hittar vi ett Twitterkonto på samma namn som den här personen som kom upp på telefonnumret. Alltså dottern i den familjen, inte mannen. Vi hittar Twitterkonto till henne. Och gissa vem det Twitterkontot följer. Cecilia. Vi hittar även ett Spotify-konto till den här Elsa. Och gissa vem hon följer på Spotify. Cecilia. Jag hittar ett VideoFindMe-konto på henne. Typ YouTube-videos. Jag går in, jag klickar. Jag är svinrädd. Jag kommer ihåg att här, nu satt jag på morgonen och i skolan. I soffan utanför klassrummet. Och jag skulle precis vänta på att få börja. Och jag kommer ihåg så tydligt. Jag klickade på den här videon. Jag såg människan. Inte alls Cecilia, hon såg helt annorlunda ut. Hon öppnade munnen och började prata. Kommer ni ihåg hur mycket jag har pratat med Cecilia? Jag om någon känner igen rösten på den jag har pratat med. Det är hennes röst. Video Find Me-videon, det är hennes röst. Jag hör samma röst som jag har pratat med senaste halvåret. Men jag ser ett annat ansikte, jag blir chockad, jag börjar gråta. Jag springer in på toan på skolan. Och jag vet inte vad jag ska göra, jag börjar om 2 minuter liksom. Jag torkar bort mina tårar, springer in på lektion. Mattelektion har jag, hatar matte. Inte för att jag har någonting med saker att göra, men det gjorde jag. Sätter mig ner. Börjar lektionen, mår illa, riktigt illa. Jag går till min lärare och säger så här, jag mår inte bra, jag måste gå hem. Jag springer till bussen, åker hem, lägger mig i sängen, vet inte vart jag ska ta vägen. I det här läget har jag förstått hur lurad jag har blivit. Det är så mycket tankar i mitt huvud där. Och jag vet liksom inte vart jag ska ta vägen. Jag ligger bara där. Om ni inte har varit med om det här så kan ni inte förstå min panik i det där läget. Alltså. Det är en av de värsta känslorna jag har varit med om. Det kändes som att man gjorde slut med någon. Men det var också som att någon dog. Plötsligt en person man var kär i dog. Nu har jag aldrig varit med om att någon som jag har varit kär i dog. Och jag var inte helt kär i henne heller. Men det kändes bara som att en människa bara försvann. Och det var det konstigaste i hela världen. För att hon finns, men hon finns inte. Hon har liksom levt 2 olika liv. Kom precis att tänka på att Cecilia alltid brukade sitta och klaga på att hon var blond och ljus. Och att hennes största dröm var att vara mörk och ha svart hår. För att förstå det där måste ni veta att Cecilia på bilderna var blond och ljus. Och den här Elsa är mörk och har mörkt hår. Så att hon satt och klagade på sitt utseende och sa att hon ville se ut på ett annat sätt. För att hon ville att jag skulle säga... Jag vet inte om hon ville att jag skulle säga... Att det vore fint om hon var mörkhårig. Eller om hon ville att jag skulle säga det är jättefint att du är blond för att hon... Jag vet inte, det är konstigt. Typ som att hon hintade om vem hon faktiskt är hela tiden. Hon snackade om att hon vill ha annan ögonfärg. Maja skriver, hon kanske gjort det för att kolla vad folk tycker om den hon egentligen är. Och så fort jag sa något om någon mörk kille som inte var jättepositivt så sa hon, vadå? Är du rasist? Jag menar inte att jag sa någonting elakt om någon mörk kille utan det var så här, typ... Och det var också en konstig grej som jag också måste säga. Hon höll på med killar hela tiden medan vi snackade. Hon bara såhär, han var ju så låg med Rasmus. Och jag bara, va? Vänta, va? För att här snackade vi ganska seriöst. Och hon bara, jag låg med honom. Och då var han kanske mörk. Och jag bara sa att, men jag gillar inte honom. Alltså typ något sånt. Och hon bara, vadå, är du rasist? För att hon kanske ville att jag skulle säga nej. Det är jag inte, för att hon själv var ju mörk. Nu börjar saker klicka för henne. Att små saker alltid tytt. På att Cecilia inte finns. Jag är fortfarande skakig efter allt som hänt. Att jag suttit och pratat och gjort mycket konstigt med en människa som jag trott varit någon helt annan. Visst, personligheten finns, men hon har ljugit om hela sitt liv och sin existens och hur hon ser ut.
Det låter så jävla ytligt, men det är klart jag bryr mig om att hon ser ut som hon har sagt att hon ser ut. Men det värsta är ju inte det, utan att hon ljugit för oss och manipulerat oss. Hon har fått mig att göra saker som jag aldrig skulle gjort annars. Allt för att få min uppmärksamhet. Och nu visar det sig att personen inte är vem jag trott. Det är bara så sjukt och jag ryser så fort jag tänker på det. Min kompis Omar Rudberg pratade jag väldigt mycket med om Cecilia. Dels för att hon bodde i Göteborg och Cecilia sa typ ibland att hon gick förbi Omar, att hon såg Omar. Och Omar och jag var väldigt nära, så jag nämnde väldigt ofta, alltså typ när vi bråkade och så. Och när det här hände så ringde jag direkt upp Omar. Och jag säger vem den här människan är, alltså Elsa. Jag nämnde hennes riktiga namn för Omar. Och han går in i sin gamla skolkatalog och hittar en bild på henne i sin skolkatalog. Han har sett den här människan massa gånger i verkligheten. Elsa är ju 01 och Cecilia var 99. Vilket gör till exempel att hon antagligen aldrig varit gravid de typ, vadå, 3 gångerna. Och sådana saker förstår jag inte varför hon ljugit om. Liksom inte som att det gör henne till en mer intressant människa. Titta vad jag skrev här, nej men gud vad sjukt. Här skrev jag: fatta vilken storytime detta kan bli när jag gått vidare. Hehe, kanske för tidigt att tänka på det redan. Oops. Herregud, är jag sjuk i huvudet eller? Ja, det är jag. Jag ville typ känna att jag hade fått någonting bra utav det i alla fall, typ en video, och nu får jag det. Tack. Tycker jag ändå lite synd om henne. Hon verkar inte haft det så lätt. Hennes mamma dog i cancer när hon var 4 och denna som hon bor hos är hennes morbror. Fast det gör inte detta försvarbart, verkligen inte. Just det, Cecilia snackade alltid om att hon kan inte ha känslor för mig. Hon kan inte få känslor för mig, hon får inte få känslor för mig. Och jag tyckte alltid att det var så konstigt att hon alltid sa så. Här är Majas teori. Tror inte hennes känslor för dig varit fake, men förstår nu varför hon alltid tjatat om att hon inte kan ha känslor för dig och varför det aldrig skulle funka mellan er. Tror hon liksom varit så inne i detta att hon på riktigt trott att hon är Cecilia och verkligen varit henne. Men när hon insett att hon inte är det och kanske blivit så arg att hon tagit ut det på alla oss gång på gång. Det här är första gången som Elsa hör av sig till mig efter att hon fattar att vi har kommit på henne. Antagligen har ni väl kommit på mig nu, och grattis, verkligen grattis. Det tog ett tag. Om jag ska vara helt ärlig så vet jag inte varför jag gjorde det. Eller jo, det vet jag visst. Det var från början att jag och skulle catfisha hennes pojkvän. För att hon trodde att han 100% skulle vänstra med henne om han fick chansen. Alltså var otrogen. Och sen så var det någon annan som hittade Cecilia under loppet. Och sen blev det bara som en stor soppa av det hela. I alla fall, det var allmänt onödigt av mig att fortsätta hela kontot. Och ja, det var fan onödigt av mig att starta allt från första början. Om det gör saken bättre så fejkade jag bara utseendet och inte livet. Så dina tips har varit till stor hjälp. Hehe. Jag känner att du om någon förtjänar en ursäkt från mig. Så här kommer den. Jag är genuint ledsen, Manfred, över vad jag har gjort mot dig, och jag hoppas verkligen att du förstår det. Alla saker som du sagt och skickat till henne kommer ej att komma ut, då jag inte har någon anledning till det. Så när det gäller det kan du lita på mig i alla fall. Jag vet inte vad mer jag ska säga, då du antagligen är rent av förbannad på mig och tycker att jag är den värsta personen i hela världen och att jag borde brännas på bål typ. Men i alla fall är jag ledsen över att jag lurade dig på det sättet jag gjorde. Förutom att säga förlåt så vill jag även tacka dig för att du underhållit mig vissa nätter då jag inte kunnat sova. Jag vill tacka dig för att du hjälpt mig med alla mina problem. Och jag vill verkligen tacka dig för att du någonstans ändå har brytt dig om mig. Eller ja, mig och mig. Men du får ha det så bra. Och jag tänkte faktiskt ringa dig och säga det här, men jag är för feg tyvärr och kom på att du nog inte vill snacka med mig någonsin igen. Lycka till med allt. Låten, det var precis innan jag skulle släppa Tease. Jag höll på att spela in den typ precis här, hon visste om det. Låten, filmandet, oskulden, YouTube-kanalen och så vidare och så vidare. Det kommer nog gå så bra för dig i framtiden, superstjärnan. Jag svarade: okej, skönt att du kan vara dig själv igen. Ha det bra och lycka till i framtiden. Det var allt jag svarade. En annan sak som vi kom fram till här någonstans var att de är två personer. Det är både, nu har jag sagt det här namnet, jag har fått bipa ut lite namn här insåg jag nu. Men både Elsa och hennes kompis har alltså haft det här kontot tillsammans. Och de har båda smsat, men det är bara Elsa som har pratat. Men båda har smsat, båda har skickat via Twitterkontot. Och jag har snackat med båda de här personerna. Alltså är det inte ens bara en person som jag har snackat med. det är så mycket det här. Någon månad senare får jag ett sms från Elsa. Jag har en fråga till dig. Hur fan kunde du bara låta våran vänskap dra iväg? Hur kan det vara så jävla enkelt för dig? Visst, jag ljög för dig om mitt utseende. Det kanske är en stor grej, men so fucking what egentligen?
Du var väl inte vän med mig för att du trodde att jag var en blond tjej med blåa ögon. Varje samtal, varje telefonsamtal har du pratat med mig om mina problem, om saker som har hänt i mitt liv. Du har själv sagt att du kunde bli glad av att prata med mig om du var ledsen eller haft en dålig dag. Blev du glad av att du tyckte att jag var jättesnygg? Nej, du blev bara glad för det jag sa och hur jag betedde mig. När du har sagt att jag har fått dig att må bra, sa du det på grund av utseendet? Nej, det gjorde du inte. Du har fuckat upp den här månaden så jävla hårt och jag hatar dig för det. Jag saknar dig, men du är nog den ytligaste person jag någonsin träffat. Förstår ni här? Här lägger hon all skuld på mig och säger att hon hatar mig till och med och att jag har fuckat upp den här månaden. Ursäkta mig! Jag svarar, är du helt seriös nu? Förstår du ärligt talat inte varför jag inte vill prata med dig längre? Sjukt. Självklart handlar det inte om att jag trodde att du såg ut på ett annat sätt. Det är snarare någonting du har fått i dig att det ska spela så stor roll. Anledningen att jag inte vill prata med dig är för att du ljög så jävla hårt för mig i över ett år om vem du var. Du är säkert en jättefin människa och jag skulle absolut kunna vara kompis med dig, men efter detta, nej. Hur skulle jag någonsin kunna känna att jag litar på dig? Du förstörde mig. Jag låg och grät i flera dagar och visste inte vart jag skulle ta vägen. Tro inte att jag glömt dig eller släppt dig, för det har jag inte. Du sitter på mina tankar hela tiden, jag hör din röst och saknar när vi pratade. Saknar det vi hade. Men du var så brutalt oärlig mot mig och det är ingenting jag kan förlåta. Än en gång, det handlar inte om bilderna och att det var någon annan. Utan det handlar om att du värderar mig så lågt att du kände att du kunde ljuga så mycket för mig. Jag är helt säker på att du och jag skulle kunna klicka jättebra. Eftersom du säkert är precis som Cecilias personlighet. Du satte dig själv i den här sitsen, inte jag. Hon svarar, du förstår inte hur ledsen jag är över att jag sårade dig. Det var aldrig meningen att det skulle gå så här långt. Jag ville berätta, jag ville det hela tiden. Jag vet inte varför, men jag visste inte vad jag skulle göra. Jag ville aldrig förlora dig. Kanske var det därför jag inte berättade hur det låg till. Rädd för att du skulle lämna mig, vilket du gjorde i slutändan när du fick reda på vem jag var. Jag visste att du tyckte om Cecilia, och jag var rädd att du inte skulle tycka om mig, Elsa, för den jag är på riktigt. Jag är så ledsen för allt jag gjort. Men jag kan inte ta tillbaka det. Jag kan inte ändra på något som jag har gjort. Jag är bara människa, precis som du och de andra 7 miljarderna här på jorden. Jag förstår att du har svårt att lita på dig, men den Cecilia du kände är samma person som jag. Vi har bara inte samma namn och inte samma utseende, men resten är detsamma. Åldern, att det inte bara var dig jag snackade med, att du inte har varit gravid. Det var ganska, ganska mycket som inte var sant. Sen tror jag att allt det här liksom är över, det är slut. Vi är klara med det här liksom. Ungefär en månad senare så ringer Elsa mig. Hon börjar samtalet med, min kompis som sitter bredvid mig har typ blivit kär i dig. Så kan inte du typ säga hej till henne? Fattar ni? Det är jättesjukt efter allt det här. Jag blev så arg. Jag la på. Jag blev så arg. Jag visste inte vart jag skulle ta vägen. Jag är klar med dig. Du kan inte ringa upp mig och säga att din kompis har blivit kär i mig. Och sen dess har jag väl typ inte hört från henne. Hon har ringt mig någon gång när hon varit full. Och bara, jag saknar dig. Men annars, nej. Och jag är glad att det slutade som det gjorde ändå. Och att vi fick reda på att det var som det var. Tänk om jag fortfarande skulle snackat med den här människan 2 år senare. Om ni någon gång har sett på tv-serien Catfish, så vet ni att folk snackar ju med Catfish. Alltså det finns folk som har snackat med folk i 10 år och sen kommer fram till att det var en helt annan människa. Så jag är glad att det slutade så här och att det gjorde det i tid. Men det var typ det, alltså det var den här superlånga storytime. Jag tror att det här är en av de längsta videorna jag har gjort. Jag hoppas att ni tyckte att det var intressant att titta på. Ifall ni vill ha en till storytime, jag vet inte vad jag ska berätta om mer, men det finns säkert något mer intressant som jag har varit med om som jag kan berätta om. Ifall ni vill se det, glöm inte att trycka på tummen upp. Glöm inte heller att lyssna på min senaste låt Wasted Youth. Ni kan kolla på musiken genom att trycka där. Och prenumerera på min kanal så ni inte missar nästa gång jag laddar upp ett klipp. Och sätt på notiser, puss och kram. Vi ses nästa gång jag laddar upp någonting. Jag älskar er. Mwah!